Vi börjar med en unik inblick bakom Gång Camping-kulisserna och arbetet med att hitta nya kameravinklar utan att för den delen äventyra fotografens säkerhet. Hej och mycket välkomna ska ni vara till Gång Camping och till Stockholm. I det här avsnittet så ska vi inte bara utforska stan, vi ska också bo mitt inne i city. Och så blir det golf. Bara jag kan hitta till campingen, men häng med, det ska nog gå bra. När man planerar sin campingsemester så är Stockholm kanske inte det första resmålet man tänker på. Men faktum är att huvudstaden kan erbjuda många spännande upplevelser som du inte hittar någon annanstans i landet. Det tar inte många minuter innan man inser varför Stockholm ofta omnämns som en av de vackraste i världen. Kombinationen av intressanta stadsmiljöer och närheten till vattnet gör detta till ett väldigt speciellt resmål. Under vår vistelse så bor vi på Långholmens husbilscamping som ligger vackert mellan Södermalm och Kungsholmen. Och mer centralt än så här är det svårt att bo som campare. Anläggningen är verkligen unik, inte bara på grund av det enastående läget med utsikt över Riddarfjärden, utan också för att man här bara tar emot husbilar. På de 80 platserna är varken husvagnar eller tält tillåtna. Miljön är onekligen speciell då man bor bokstavligen under en bro och tomterna består av grus. Men å andra sidan så finns det aktiviteter som är perfekta för just ett sådant underlag. Och för den som vill utforska vattenvägarna så finns möjligheten att hyra kajak och glida iväg genom det vackra Pålsundet. Nästa dag så är det dags för mig att besöka en av de populäraste turistattraktionerna, det Kungliga slottet. Mitt på dagen så är det särskilt välbesökt eftersom det är då som vaktavlösningen äger rum. Detta sker med pompa och ståt varje dag, året runt, på det Kungliga slottets yttre borggård. Jag vill lära mig mer om slottet och har därför bestämt träff med intendenten Christian som ska guida mig runt, och vi börjar vid det södra valvet. Rikssalen kommer man in i, en av slottets största rum, och i salen finns kanske en av Sveriges absolut finaste möbler, silvertronen från 1600-tals mitt. Och rikssalen, det är ett rum som används för riksdagen när riksdagen träffade kungen, och det används till exempel vid kronprinsessans bröllop, som middagen där inne. Och så där har vi en kombination av gamla tider, 1700-talet, och hur det används nu för tiden. Med sina 1430 rum är detta ett av Europas största slott. Ja, och sen en trappa upp i slottet mot norr så ligger den äldsta bevarade praktinredningar på slottet. Så det ligger festvåningen med ena vackra rummet efter det andra. Och det vackraste av stiligaste, ståtligaste av alla är Karl XI:s galleri, och där har vi fantastiska barockmålningar, och det rummet används också nu för tiden, precis som egentligen det mesta här på slottet. Och det används vid kungens stora representationsmiddagar. Stockholms slott är ju ett unikt slott för att det har en dubbel funktion, som sevärdhet självklart, och det är också ett residens. Och det som är det extra spännande, det är att man kommer in i ett rum som är nog så historiskt och nog så musealt på sitt sätt, men kan mycket väl ha använts 2-3 dagar tidigare av kungligheterna för representation, och det är en helt unik kombination tror jag, och som ger det här slottet en extra dimension alltså. Det blir ju onekligen extra spännande att man kanske befinner sig bara några rum ifrån kungligheterna. Jag måste passa på att fråga dig, är det så att om kungen är här i byggnaden får man säga det, eller är det hemligt? För jag vet att kungen jobbar ju här ibland och så här. Ja, jag förstår. Han har ju sitt kontor här, men om han är här eller inte är det kan jag tyvärr inte svara på. Sådär. Han sitter bakom den dörren till exempel? Ja, jag tror knappast det. Nej, okay. jag tror inte det. Inte kan säga, nej.
Du säger att du sneglar på den dörren. Ja. Kanske är det var en tillfällighet, måste jag säga. Ja. Det var en tillfällighet. Nej, men jag förstår. Ja. Hemligt. Ja, tyvärr. Och den dörren då? Vad tror du det? Ja, jag tror jag ska pass där också, tyvärr. Kanske bakom den dörren? Nej, jag tror inte det heller. Jag tror faktiskt inte det. Jag tror inte det. Men den dörren ser väldigt kunglig ut. Tyvärr så uteblev det kungliga mötet, men vilken imponerande rundvandring. Då har det blivit dags för käk och ikväll så tänkte jag bjuda på någonting lite annorlunda. Det blir burgare med pulled chicken. Har ni käkat pulled pork någon gång så vet ni att det är väldigt saftigt och väldigt mört och pulled chicken är inget undantag. Och jag ska laga det i en sån här, en burkugn, en Omni. Nu har jag visserligen en fullt fungerande ugn, men om man inte har det så kan detta vara ett alternativ om man vill laga rätter som till exempel potatisgratäng eller baka bröd eller en paj. Här lägger vi kycklingen, den får ligga 1,5 timme och så serverar vi med hemlagad coleslaw och chilisås. Så, då är kycklingen på plats och det är dags för salt och peppar. Och sen så är det dags för löken. En hel gul lök som man skär i grova bitar. Och vitlök, det är väldigt gott. Men du behöver inte pressa dem eller hacka upp dem. Bara lägg i dem. Och så lägger vi på några dillkvistar. Så, då är det dags för vätska. Och vi tar honung. Det är hönsbuljong. Och så vitt vin. Lägger på underredet, på med kycklingen, stänger till med locket och så tittar vi till den om 1,5 timme. Så, 1,5 timme har gått. Jag tror att kycklingen är klar. Vi tar upp en och kollar. Och så tar du 2 gafflar och så delar vi bara isär de här. Kolla, det bara faller ju av benet här. Så gör vi likadant med alla benen. Så, då har vi tillräckligt med kött för att börja vår burgare. Och vi grundar med coleslaw. Hemgjord coleslaw med vitkål, morötter, turkisk yoghurt och majonnäs. Och den hemliga ingrediensen ingefära. För ingefära och kyckling är grymt gott ihop. En aktivitet som är väldigt populär bland campare i allmänhet och husbilsägare i synnerhet, det är golf. En sport som jag är grymt sugen på själv. Men faktum är att jag aldrig spelat ute på en golfbana. Jag har inte grönt kort. Men idag så hoppas jag i alla fall ta de första stapplande stegen dit. Det finns väl få sporter som ser så enkla ut när allt sitter, men som samtidigt kräver millimeterprecision i varje rörelse. Och en som har koll på detta är instruktören Kalle som ska ge mig några nödvändiga grundtips. Det här såg riktigt bra ut. Tjena Kalle! Tjena! Det där vill jag också kunna göra. Absolut. Vi kör. För att Kalle ska se vad det är han har att jobba med så får jag göra några utslag på driving rangen. Okej. Ingen fara. Om vi börjar med riktningen. Ja. Det är jättesvårt. Jättesvårt att spela golf. Så att jag tycker att det roliga med golf är att när man har slagit ett bra slag eller slagit en bra putt eller någonting sånt, då vet man att man har lyckats med någonting som är väldigt, väldigt svårt. Antingen är bollen sned eller klubban krokig för det är något som inte funkar. Men som tur är så ser Kalle var problemet sitter. Klubban ser inte ut så här när du träffar bollen, den ser ut på det där sättet. Så att vad som händer när klubban öppnas på det här sättet, det är naturligtvis att vi adderar loft som det kallas, alltså vinkel på klubbhuvudet.
Så du ska få ett litet annat grepp på mig, så ska vi ta och prova den några gånger. Så om du greppar klubban som du brukar göra, och så gör jag sådär. Och så greppar du klubban igen. Och så vrider du tillbaka klubban så att den är rak. Så, och så kör vi, får vi se vad som händer. Snyggt! Den gick inte så akut mycket till höger heller. Nej. Ja, de stora utmaningarna i golf är ju väldigt, väldigt många. Du måste ju till att börja med kunna kontrollera dig själv, ditt humör och ditt temperament för att bli riktigt, riktigt duktig. Sen så måste du ha en bra teknik på alla de moment som finns i golf. Allt från utslag till puttning, bunkerslag, allting sånt måste du för att komma till en hög nivå och kunna behärska väldigt, väldigt väl. Bra! Ja, kolla! Nu börjar det hända grejer. Woo! Just det, titta! Jag tror folk blir bitna utav golf. Gick bollen 30 meter längre? När de har träffat bollen riktigt rent för första gången. Och får den här wow-känslan i kroppen. Att bollen sticker iväg väldigt, väldigt långt om man har lyckats gjort någonting som är svårt. För att i början så lyckas man inte så många gånger. Och den känslan i kroppen när man träffar en boll riktigt, riktigt rent, den är fantastisk. Så där tror jag många blir bitna faktiskt. När de värsta skavankerna blivit åtgärdade så var det äntligen dags att gå ut på Rotebros vackra 9-hålsbana. Omgiven av till synes oändligt många vattenhinder och bunkrar så var det dags att spela på riktigt. När vi står vid ett par 3-hål och Kalle slår ut så händer detta. Det blir en hole-in-one. Den första i Kalles karriär och nu har han det på film. Att golf fortfarande är svårt, det tror jag att de flesta kan skriva under på. Men dyrt och krångligt, det stämmer inte riktigt längre. Från och med 2012 så har det nämligen blivit lättare att ta det gröna kortet som är golfens nybörjarutbildning. Det gör att du snabbare kan komma ut på banan och få en egen känsla för vad spelet går ut på. Så, då har jag tagit mina första stapplande steg mot det gröna kortet. Tack så mycket för att ni har varit med och stått ut med mina ups and downs här på banan. Och så hoppas jag att vi ses snart igen, antingen i den här kanalen eller någonstans ute på vägarna. Mer information om det kungliga slottet hittar du på kungahuset.se. Den fina Pay and Play-banan finns på Rotebro Golf. Och under vår vistelse så bodde vi på Långholmens husbilscamping.